Pappa, ska vi verkligen göra det här? Det är jätteruskigt väder. Är det jätteruskigt väder? Ja. Vad ska vi göra annars då? Kan vi inte typ baka eller något inomhus? Ja, det kan vi ju göra förstås. Ja, och som ni hör och ser, det är väldigt blåsigt och det är väldigt kallt för det är snö på marken. Så jag tror det är bra att vi går in. Kanske inte riktigt 100, men det känns som 100 minus. Jag ska göra godis till nästa vän. Vad gott. Ja. Idag ska vi göra en jättestor hjärtformad chokladkaka. Då behöver man en hjärtform, två nötchokladkaka. Or en knivskål, strykmått och nötter. Tror det är mycket choklad. 400 gram. Men så är jag nästan klar. Så nu ska vi smälta en till en flytande massa. Så vi kommer tillbaka om 3 minuter. Så vi väntar, hackar vi nu. Nu är det till artigt riktigt med att vara med er nu. Här. Och nu håller mamma är på att hacka nu. Här är allt klart och vi ska lägga i nötterna i chokladen. Så blanda. Nu ska vi hälla i all nöt choklad. Varför händer det varenda gång man håller på med choklad?
Så här kan det gå om man håller på med choklad. Jättegott. Nu dekorerar jag chokladkakan. Katten Elis, sluta! Så! Nu är det så chokladen klar. Så. Vi ses nästa lov. Pappa, kan vi inte göra något inne istället? Tycker du det är kallt? Ja, det är jättekallt. Och inga handskar har du heller? Nej. Nej. Ja, vad ska vi göra inne då? Kan vi inte baka och laga mat eller något? Ja, vi kollar då. Ja. Och idag tänkte vi blanda Coca-Cola och Mentos. För det är kul. Ja. Tror du den här kan blåsa upp? Ja, det kan den nog, men jag tror inte det. Det blåser rätt bra idag. En liten fontän i alla fall. Vad händer om du stoppar i en till och försöker sätta på locket? Oops. Eller hålla handen över och skaka lite. Ja, skyndar du? Här kommer det. Vad kan man också göra? Man kan också baka på sportlovet. Ja, vad ska du göra? Vi ska göra cheesecake. Med blåbär? Ja, det är gott med cheesecake. Ja, det tror vi i alla fall, för det är första gången vi gör det. Ja, det är första gången vi bakar det. Ja, men det är inte första gången vi äter det. Nej. Nej. Och det är sånt man kan roa sig med när det blåser och regnar ute. Ja. Och när det inte gick så bra med Coca-Cola-explosion. Ja. Precis. Och då har vi ställt upp alla grejerna här som vi ska ha. Vi ska ha lite vispgrädde. Vi ska ha lite vit choklad. Vi ska ha Philadelphiaost förstås. Och kisella. Det kan jag berätta att det står under dessert i mjölken. Och inte under gräddfilen. På Ica Maxi. I alla fall på Ica Maxi. Vad gör ni nu då? Ja, nu har vi lagt i alla ingredienser här tror jag. Förutom vit choklad. Ja. Till en smet liksom. Till en smet. Och så har vi gjort botten här borta som vi har förgräddat. Och när man gör sånt här då blir det lite kladdigt i köket. Men det får man liksom leva med. Så får man städa efteråt. Och så kan alla vara med, eller hur? Eller hur, pappa? Ja. Visst kan alla vara med? Ja, jag får ju inte. Det får du visst det. Tack för att när kolla. Puss och kram. Puss och kram. Ses nästa gång. Det gör vi. Ja.